Hej, mitt namn är Hans Jonsson. Jag har arbetat som fotograf sedan början på 80-talet. Jag började min bana på Sydsvenskan, men slutade 94 för att ägna mig åt framförallt magasin och reklamfotograferingar. Numera arbetar jag mest med en konstnärlig fotografi och framförallt med de gamla teknikerna. Idag tänker jag visa hur Ida Ekelund fotograferade. Hon använde sig av glasplåtar i storleken 5x7 inch eller 13-18 cm. I slutet på 1800-talet kunde man börja köpa färdigpreparerade glasplåtar, precis som man senare kunde köpa filmrullar. När jag ska påbörja fotograferingen brukar jag placera modellen först, så som jag tycker att hon ska vara. Den kan vara sittande, stående, liggande eller hur som helst. Och sen ljussätter jag så att jag får den karaktären på bilden som jag tycker blir bäst. Och oavsett om man använder lampor eller dagsljus så är exponeringstiden ganska lång. Det kan vara 5, 6, 7, 8, 9, 10 sekunder, kanske längre. Eftersom exponeringstiden är så lång som den är och modellerna inte ska röra sig, så har man en ställning som man sätter i nacken. Det är ofta därför som på gamla bilder personerna ser så oerhört stela ut. När jag är klar med hela ljussättningen och modellen sitter som den ska, då sätter jag skärpan. När jag har gjort det så går jag in i ett mörkt rum och laddar kassetten med en glasplåt. Sen går jag ut och kontrollerar skärpan en gång till. Stoppar i kassetten. Exponerar. Den är ju ganska lång. 4, 5, 6 sekunder. Sen går jag tillbaka i mörkrummet för att framkalla plåten. Framkallningstiden på glasplåtar brukar vara runt 8-9 minuter. När man framkallat så stoppar man den i ett stoppbad, heter det. Därefter så ska den fixeras i ett par minuter i ett fixeringsbad. Efter fixeringsbadet så lägger man den i en skölj i ungefär en halvtimme för att den ska sköljas helt ren. När glasplåten är färdigsköljd, då har man ett glasplåtsnegativ. Det var just sådana man hittade i lägenheten som man renoverade i Lund, och det visade sig att de tillhörde Ida Ekelund. Nu har vi ett färdigt glasplåtsnegativ som vi kan göra en färdig pappersbild av. Och principen är likadan idag som det var ungefär för 100 år sedan. Lägger glasplåten på ett fotopapper, belyser det. Sen lägger vi över det i framkallningsvätskan för att därefter lägga det i stoppbadet och sen i fixeringsbadet. Och sen låter vi den skölja igen en stund. Sen har vi en färdig bild.